Det sägs att elflyget utöver att ha betydligt mindre miljöpåverkan också kan bli betydligt billigare. Eftersom det här skulle öppna upp för en del spännande möjligheter för glesbygden så bestämde sig Torsby kommun, som är en glesbygdskommun, för att titta lite närmare på det påståendet i en förstudie finansierad av Region Värmland. Jag fick i uppdrag att räkna och här kommer en del av resultaten. Jag heter Johan och den här kanalen handlar om elflyg. Tack för alla kommentarer på den förra videon som handlade om en miljöjämförelse mellan eltåg och elflyg. Det var verkligen ingen lättsmält video, så att det är kul att så många faktiskt har tagit sig tid att titta på den ordentligt. Tack för alla kommentarer, fortsätt att kommentera och glöm inte att prenumerera. Det börjar gry en dröm nu om att det kommer nya möjligheter att mycket lättare kunna ta sig till och från olika destinationer som idag inte har så bra kommunikationer. Dåliga tåg och bussförbindelser, många byten, långa väntetider gör att det helt enkelt inte är så attraktivt att ta sig mellan vissa destinationer. Flyget, som de senaste decennierna varit rejält i skottgluggen i skenet av klimatkrisen, börjar nu kanske få en möjlighet att kunna användas på ett hållbart sätt, i alla fall på sträckor upp till 80 mil. Och det här skulle göra en enorm skillnad för hur lätt det blir att ta sig runt i Sverige och Norden. Med eldrift så blir klimatpåverkan bara något större än att åka tåg, och helt utan den negativa påverkan på biologisk mångfald som järnvägsinfrastruktur eller väg har. Det behövs ju bara en flygplats i varje ände av resan. Från en mindre stad till en storstad, från en mindre stad till en annan mindre stad, över berg, över vatten. Där kan resor som idag tar flera timmar att göra och med flera byten nu gå direkt och kanske ta bara någon halvtimme. Men kommer det verkligen att bli det här folkliga bössor med vingar som det pratas om? Eller kommer små snabba flygplan fortfarande bara vara förbehållet i situationer där tid verkligen mäts i pengar? Alltså affärsresenärer. Flygplan är ganska avancerade maskiner. Det är väldigt höga säkerhetskrav. Det krävs väl utbildade piloter, dessutom 2 av dem. Små flygplan har få stolar och därmed kan det inte bli så mycket biljettintäkter på ett flygplan. Det är inte lätt att få den ekvationen att gå ihop kommersiellt, eller ens att man kommer ner till tillräckligt låga kostnader för att man ska kunna överväga elflyg som kollektivtrafik, subventionerad kollektivtrafik. Inte ens med ålderstigna turboproppflygplan som i princip är helt ekonomiskt avskrivna och som drivs på billigt fossilt jetbränsle är det möjligt idag att kommersiellt driva en regional flyglinje som åtminstone i ena ändan utgår från glesbygd. Och det är därför som staten via Trafikverket upphandlar ett antal sådana regionala flyglinjer i Sverige till regioner som anses ha för dåliga kommunikationer. Och det finns liknande lösningar i hela Norden, och där Norge är ledande. De har absolut störst antal sådana statligt upphandlade flyglinjer för att de har så mycket oländig terräng med mycket berg och fjordar. Här är ett kalkylark som jag tänkte att vi skulle gå igenom tillsammans. Jag visar ekonomin för dagens flyg och för elflyget och med möjlighet att ändra ett antal parametrar. Det är viktigt att vara medveten om att det här är en jämförelse utifrån ett antal specifika förutsättningar som gäller bara just här. Det är ingen generell jämförelse av elflyg och konventionellt flyg. Men jag tror ändå att det kan vara intressant att gå igenom det här för att lära sig en del och få en större förståelse för ekonomin i elflyget. Jag har räknat ut det så kallade täckningsbidraget för en
enkelresa från Torsby till Stockholm via Hagfors. Täckningsbidrag är vad just denna flyglinje ger för överskott eller underskott utan att ta hänsyn till flygbolagets overheadkostnader med ledning och säkerhetschef och sådana grejer som kan slås ut på flygbolagets totala antal flyglinjer. Här har vi dagens turboprop flygförbindelse mellan Torsby och Arlanda, och här har jag några olika elflygplan som förhoppningsvis kommer om några år och blir möjliga att ersätta turbopropplanet med. Och här har vi alltså intäkterna, här har vi fasta kostnader, här har vi rörliga kostnader, och sen så drar bort kostnaderna från intäkterna så får vi täckningsbidraget. Och underlaget till de här siffrorna, det har jag fått från intervjuer jag har gjort med ganska många väl insatta personer. Det har varit elflygexperter, flygbolag, piloter, flygplatschefer, elflygtillverkare, forskningsinstitut, konsultbolag. Jag har också tagit del av rapporter från Trafikverket, Transportstyrelsen och Trafikanalys. Och jag har varit med på ett antal elflygseminarier. All data finns i en massa flikar här som sen summeras ihop i det här kalkylarket som vi ser här. Det går inte att gå igenom all data i den här videon. Då får vi sitta här i flera timmar. Tror jag inte någon orkar med. Så att, men däremot så lägger jag en länk till det här kalkylarket så att den som vill titta kan titta själv i lugn och ro sen. Och här har vi ett antal parametrar som vi kan skruva på sen, för här är ju så här worst case här, så att vi ska skruva lite på det här sen och se vad som händer. Men i alla fall, om vi bara så att säga byter ut dagens turboproplan mot ett elflygplan rakt av, då är det här siffrorna som gäller och inget annat har ändrats i världen om några år när elflygplanen står redo. Då ser det ut så här att en enkelresa från Torsby till Stockholm, den går back med ungefär 6 000 kronor. Och det här är ju då anledningen att vi har staten som upphandlar ett antal regionala flyglinjer i Sverige, de som inte går att driva kommersiellt för att man vill upprätthålla goda kommunikationer med de här regionerna som anses ha för dåliga kommunikationer. Och det här går inte ihop då, trots att man flyger på det här är ju inte nya flygplan, det är Jetstream 32 som används här. Det är byggt 1989. Det var det året Ingemar Stenmark han vann världscupen det året och Berlinmuren drevs, så de har några år på nacken, de här flygplanen som används idag, och de använder i princip obeskattat jetbränsle. Det är alltså mycket billigare jetbränsle, mycket billigare bränsle än vad vi har att tanka våra bilar med. Det är flera gånger dyrare att tanka bilen än vad det är att tanka ett jetflygplan. Så att för att det här skulle bli kommersiellt gångbart så skulle man både behöva höja kabinfaktorn, alltså fyllnadsgraden i flygplanen, och priset på biljetterna. Men höjda biljettpriser är inte direkt känt för att höja kabinfaktorn, så att det är helt enkelt svårt att få ihop det idag, ekonomin. Och då kommer ju elflyget in, och det här pratas det om att det ska bli billigare, så att då förändras allting. Det kommer bli kommersiellt möjligt att driva den här sortens regionala flyglinjer. Blir det så då? Ja, tittar vi här så är det ju inte riktigt så, utan det är ju en ganska tråkig siffra vi får se. Det blir rejält mycket dyrare den dagen vi byter till elflyg. Men det här är inte så att säga slutresultatet av den här videon, så vi kommer gå igenom mer och ska se att den här siffran ändras. Men vid flygets introduktion och helt utan några andra subventioner eller andra förutsättningar som ändras, så kommer det helt enkelt bli dyrare, och det är för att det här är en orättvis jämförelse.
Vi jämför alltså de här väldigt gamla turbopropflygplanen, helt ekonomiskt avskrivna, med ett splitternytt elflygplan. Så det blir inte riktigt rättvist, och vi ser här att den här kostnaden, den fasta kostnaden som till största delen består av kapitalkostnad, blir betydligt högre när man byter till ett helt nytt flygplan. Det skulle bli liknande även om man byter till ett helt nytt turbopropflygplan, så skulle det bli betydligt dyrare också. Men idag är det gamla flygplan som används och de kommer att bytas till nya, och då så här ser det ut i realiteten. Så det blir ingen, vid övergången så kommer det inte bli markant mycket billigare per automatik. Det är ju så att underhållskostnaderna går ner lite grann för elflyget jämfört med turbopropflyget, men det räcker inte på långa vägar för att uppväga den högre kapitalkostnaden. Och i början så kommer man också inte kunna certifiera batterierna för så många laddcykler, så att man kan ha en relativt hög kostnad för batterierna som förtar en hel del av den här minskade underhållskostnaden för motorerna. Det finns då som sagt stora möjligheter att de här kostnaderna för elflyget kommer sjunka efterhand. Först så att man hamnar på samma nivå som på dagens turbopropflyg, men sen kommer det också se ut som att det kommer fortsätta så att säga. Till slut så blir det betydligt billigare, kanske på sikt även så billigt att det blir möjligt att driva den här typen av regionala flyglinjer kommersiellt. Och vi ska titta på de här faktorerna nu. Och man kan ju också se att det är inte helt orimligt att det blir ett sådant här mönster. Det är ju samma sak som vi har sett med andra elfordon. Elbilar till exempel, de första bra elbilarna som kom, de är helt enkelt inte så billiga. Och sen så dröjer det några år. Det kommer en begagnat marknad, det kommer upp nya aktörer på marknaden med lite annorlunda prissatta bilar, skalfördelar och så vidare. Så sjunker kostnaden efterhand. Så att, vi ska se att det följer samma mönster, men det är nog lite saker som skiljer flyg ändå från bilar här, så vi ska titta på några specifika saker. Vi har ju förmodligen, det finns inte särskilt många regionala flyglinjer i Sverige. Så att ge ett bidrag till omställningen, alltså subventionera inköp eller leasing av elflyg för att så att säga, ställa om från det fossilt drivna inrikesflyget på korta sträckor till eldrivet. Det känns som att det borde hända. Man ger ju redan ganska stora subventioner till elbilar och de är ju betydligt fler, mer pengar handlar om. Det är ganska få flygplan som ska bytas ut till elflygplan. Så det känns rimligt att det kommer bli någon form av subventionering under en övergångsperiod här. Så vi säger att inköpspriset kommer vara möjligt att få subventionerat med 50%. Och då ser vi genast här att vi kommer betydligt närmare dagens kostnad för turbopropflyget. Laddinfrastrukturen, ganska givet att det kommer bli någon form av bidrag där. Redan idag får man 70% tror jag via klimatklivet. Så vi sätter in det där för olika typer av laddinfrastruktur. Det sjunker så att säga negativa siffran ytterligare här. Flygplatskostnader. Ja, någon gång i framtiden så kommer säkert den allmänna automationen och digitaliseringen i världen även påverka flygplatskostnader. Att vi får mer automatiserad passagerarincheckning. Driften på flygplatsen, till exempel snöröjning och sånt, kommer att automatiseras så personalkostnaderna minskar. Vi kanske får ner flygplatskostnaden till slut med 25%. Det kan vara fjärrstyrda flygledartorn och sånt som kanske kan få ner kostnaderna också. Då kommer vi ännu lite lägre här. Batterikostnader, ja, det kommer ju sjunka på sikt. Vi kan dra till med 50% här, och det tror jag det första som kommer hända är att man kommer certifiera batterierna för fler laddcykler. Och då minskar kostnaden per resa. Det här gör faktiskt inte jättestor skillnad på utvecklingen där på kostnaden. Jag har redan så att säga räknat med att det finns en bra andrahandsmarknad för de här uttjänta batterierna i flygplanet när de inte längre är
man får lov att använda dem i flygplanet, så kommer det finnas andra användningsområden där prestandan inte är riktigt lika kritisk som i ett flygplan. Så det kommer vara ett bra andrahandsvärde. Därför så är inte batterikostnaderna så jättestora redan från början i elflyget. Däremot så beläggning på flygplanet är oerhört centralt för den ekonomiska kalkylen på en flyglinje. Och 2019 innan pandemin, då var beläggningen på den här flyglinjen ungefär 50%. Det är oerhört svårt att se om hur beläggningen kommer att se ut i framtiden. Det finns ju olika trender i samhället som pekar åt olika håll. Vi har ju den generella trenden nu med att vi tror att i och med det ökade vanan vid distansmöten så kommer affärsresandet gå ner. Det finns en del som pratar om en 50% nedgång i affärsresandet, och det har varit affärsresandet till största delen som har gällt på den här flyglinjen. Å andra sidan så har vi pratat mycket om den här möjligheten att just också för att de ökade möjligheterna att jobba på distans kombinerat med att man skulle kunna resa snabbt, smidigt och hållbart från glesbygden till storstäderna, tror vi är en ganska kraftig faktor för en ökad hemflyttningsgrad. Att fler väljer att flytta hem och fler väljer också generellt att lämna storstaden och bo på ett naturnära sätt. Man kan behålla sin anställning på ett kvalificerat jobb i storstaden, jobba mycket hemifrån, men enkelt kunna ta sig till storstaden då och då på ett hållbart sätt med elflyg. Det tror vi kommer göra stor skillnad. Det såg vi också i enkäten att när elflyget väl kommer så ökar viljan kraftigt så att säga att nyttja den här regionala flyglinjen. Så vi tror väl ändå, och plus att vi går från väldigt gamla flygplan till helt nya, fräscha, moderna flygplan kommer också öka viljan att flyga. Men framförallt det faktumet att miljöproblematiken i princip försvinner kommer att göra stor skillnad, och möjlighet att utnyttja teknikutvecklingen till att kunna flytta ut på landet och alla de livskvaliteter som finns med det. Så vi tror väl på en ökad beläggning här. Så om vi ska gå från en beläggning på dagens 50% till 75%, då får vi lägga på 50% här. Och det gör en stor skillnad på kalkylen. Nu är vi inte så himla långt ifrån att faktiskt gå plus här. Ökat jetbränslepris eller någon form av klimatskatt på det fossila flyget känns som det borde komma någon gång. Det är ju ingen skillnad för ekonomin i elflyget, men det gör ändå jämförelsen. Det är intressant för jämförelsen, så vi säger att det kommer öka med 5% att flyga med fossilt bränsle. Får vi upp kostnaden här lite grann. Sen tror vi också en annan jätteviktig faktor är att utnyttjandet av flygplanen är ju centralt. Dagens flygplan det går i princip bara från Torsby till Arlanda, och sen står det still stora delar av dagen. Om man har flygplan med en hög investeringskostnad i men lägre rörliga kostnader, så tror vi att det kommer vara intressant för flygbolagen att hålla det här flygplanet i luften så mycket som möjligt. Skyffla så mycket passagerare som möjligt. Kanske ta en vända till Oslo eller Göteborg så att Torsby får en så att säga på köpet flyglinje. Kanske också köra e-handel, den e-handel som utvecklas oerhört kraftigt, och där elflyget både kan ge snabba transporter och då hållbara transporter på tider när det inte finns ett stort tryck att flyga passagerare. Det finns också utrustning för hur man kan enkelt göra det här, ställa om en passagerarstol till att kunna ta paket. Enkelt, men det går i alla fall. Så att här tror vi absolut det finns möjlighet att, så att säga, få ner den fasta kostnaden som är ju så central här genom en ökad användning, utnyttjande av flygplanet. Så här ska vi se att det är stor skillnad. Nu kommer vi faktiskt på svarta siffror här. Och vi är inte klara med alla de här faktorerna. Vi har också
när de här elflygplanen kommer så kommer det vara förmodligen med 2 piloter, men på sikt så kommer automatiseringen möjliggöra att man kan gå ner till 1 pilot, och dessutom så kommer ju flygplan bli enklare och enklare att flyga. De är mer och mer automatiserade så att vi kan halvera kostnaden för piloten här också på sikt. Sen hur länge det dröjer, det vet vi inte. Och då börjar det helt plötsligt se riktigt bra ut i kalkylen. Elpriset har vi sett nu att den med en ökad andel förnybart i elmixen och andra beroenden av Ryssland för fossilgas i Europa kan påverka elpriserna kraftigt. Så vi ska ta och lägga in det också och se vad som händer om vi ökar elpriset med 50%. Och då går den ner lite grann, men gör inte jättestor skillnad. Så att nu är det best case scenario här, så att jag skulle ändå vilja dra slutsatsen att det kommer bli möjligt att driva de här kommersiellt, eller åtminstone med så små förluster att det blir intressant att, så att säga, upphandla det här för både region och kommun och näringsliv, eller att man ser det som kollektivtrafik till slut när, så att säga, de här kostnaderna minskar att efterhand och börjar möta intäkterna, komma närmare där. Idag finns det dock regelverksmässiga hinder som förhindrar det här att kunna hända. En kommun eller region får inte handla upp flyglinjer hur som helst. Det sätter EUs regelverk stopp för. Ett annat hinder är att kollektivtrafik per definition i lagtexter beskrivs som att vara markbunden. Flyg kan alltså inte vara kollektivtrafik så som lagtexterna är skrivna idag. När kostnaderna väl börjar matcha intäkterna och en del av de här hindren som jag nämnde börjar undanröjas, så är jag övertygad om att vi kommer få se en smärre revolution i möjligheterna att ta sig runt i Sverige och Norden. Inte bara mellan de större städerna där det är möjligt att idag anlägga kostnadseffektiva tåglinjer, utan i hela Sverige, hela Norden, överallt kommer vara möjligt att nå på ett smidigt sätt som inte har allt för stor miljöpåverkan och till en kostnad som är överkomlig för många. Det ska verkligen bli intressant att följa den utvecklingen.